I fagrasta vekkri hittos flere enn 1000 folk til årlig utøkjastevnene som I år var hilden I Mykines. Av stevnene var med til annan mulighet av et listaframsynning, folkefond eller en gongetur ut I Hølm. Eisne var høvig å syntja og hona seg. At vi utåtterlig I Østenen var høvig å søkja kapping ved seiehundon og tåtoan med liv fra utåtterlig. Høyrene var gauur av bæg vidtjandi og verstum, og nekv hildu av I førskon og ensk og danse til den jøsa morgen. Ja, vi til nu bitch restaurant gate. Loffen Dallas nu. Tack. Ja, men ja. Det är Okej. Pausa. Jag har onkan väg I missions för. Så tänkte jag mig själv att du kör lägga en hus ut I unchfucker eller något sånt där. Så när man helt kommer I samband vi utåt folk som samlas samman här. Så tackar så har vi väl I missions. Säg då. Ja. Så det är chefs på slunge och chef. Ja, 30 mått rätter. Ja. Så då han börjar 30 måtter. Är alltid klar här? Det är skonta kvitan man har inte snälla fasta. Klockan är 2 nu. Jag ska inse att jag kan väcka utåt av fälla. Hjärtligt välkommen. Och det är sättande sätt. Så då tåtoan med lodgarna. Fåglingar har stejpen hos mer. Så vi må spela kunna ut det. Och när vi haltar till väster. Där kommer vi till väster så här släpps det stället. Så det är Steinkrum Abrahamsson som har sätta ständan nu. Tror jag efter att vi var flott till Havnar. Kom mamma min, hon är Katrina. Til Havnar til okkun av Vitja. Hon var født I 1824, hon var attkær og heinek, att og skildfolk. Hon var gjerramør I Vestre, og tog imot til sista batten her I 1955. Hon platte affæra, eller gjerne en langere fer, her hon Vitja I familie og skildfolk. Atlandet var så, at vi beg om man skulle fyljas Vestre. Hon skulle ha med I forsvær. Det var en operan, ta skolen var lige og kausen var sett Vestre til Mykines her. Men turen måtte teka til meste av 14 døvun. Du amma skulle vitja familie og skilfra. I dag driver nek upp till skorran I fotboll så jag har först att träna och sen det bort där. Ja, väl. Vi köpte några grövla så I Mykines så det är. Det är klart då. Ja. Men kvar är mest känt då? Men vi tre. Ja, det kommer.
Businessmen tar så igen ek. Det är inte nämnt att äga då, det är också inte vi. Nu är vi dröjt i det, så det ja, ta på vinn med samma sent. Nästa är med den fåglar och skoar. Trea är med den hästar och svine. Det kända är dömon. Dömon till det kända liv. 3, 4. Nej, det är inte gott nog. Vi har alla kunnat vunnit hästarna. Nu är vi klara för henne. Vi är inte klara för en stejp igen, men kanske så blir det nästa vecka. Han ska vara. Jag hoppas det blir sol och gammal jag. Det är stejper givet av Skoajar bygdafällan som färar stejp till Tåtoan och mellan utlåtjarna. Vinnande bygden skal själv få sett årstal och navn i stejpen. Stejpen kan inte vinnas till loknar, men skal bliva vi att färas om åtjarna vånande och i negvar. Och vi får börja formannen till Tåtoan är lige. En fåglaj om att daga med. Locko, det gör så väl. Tack för det. Vi dropar ett tröjfall och rör för Daimon. Hej Lundeliven! Hurra! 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 Vi lockar fåglaj. Tack för er som Tack. Ena för komma en konstnär, en känd konstnär i Danmark. Han kommer visa. Och visa i Appamun. Och så ser han en cigarrkassa vid stranden. Och så ser han kvart i hatta för näkan. Hatta vid linjen till sån. Nå, så kan han just det. Jo, just en cigarrkassa och så stranden det var grinda scener. Så ser man kan han spela på det. Ja, det kan jag gott. Så han blev Michenes han blev bosändare, vi kallar honom Samalias. Han kallades Samalias. Han blev bosändare och inlända mannen författade vid linjen och spelade dejligt den himmelblå. Och det var han grundligt fascinerad av det som åren. Ena tog att han ta fick han en violin, en goda gåva violin och penslar och så vidare att han kunde fortsätta vi att utvecklas med människan. Han var tjora vinner om en hals. Tar griner att han har sett fler uppe i Skikvall här uppe. Och alla tar London, så unga London som kom in och blev goda förvittner och kom helt in i stan och hänger uppe. Ankra kunde jag täcka och sitta hyttet och så släppte han där. Men han vill slå det. Alltså det var bara att så vi fer för boy som han författade. Och drangen han blev väck och det gick spår till kamraterna så kan han bli jag ankra sen färgen när flyga stånd. Ja, jag kunde inte lägga lunten nu av flyga. Och så höjer pappan så då någon säger han färgen inte för ni är inte hyttet. Vi var sen att sitta i sessionen och han är flyga 300 lunter. Och det var alltså att slottna säsongen, det var inte någon till så. Och jag var liva tämligen tätt upp efter någon och vi där var näck samman. Vi länge perioder. Bland annat upp till han kom upp och måla här. Han tog ju måla näck här så tog han via till Danmark och så arbetade han vidare på det. Och men han var ett alltså alkoholproblem som är så störst och alltså det var inte rätt men det fyllde inte mannen ut alltså i mans vi han var något helt annat än bara det.
Ja, vi fick också bara bita ner i bygden och så för vi bara nian här i hitch efter naturen. Eftersom att det är först för att det är ju rätt för. Är du för? Ja. Jag har varit ett fjör för er. Faktiskt. Vad är Atlant för dagen? Jag halt vi fär ut av Visnäshölm och så vet inte ordentligt vad skrajen för alla är så jävla listaframsyn. Jag nämnde listaframsyn som Mykonos är nog så högt på. Ja. Och så möjligt han den här stortfilmen som gånger. Ja, nämligen. Han är från Tojman eller vad det är. Ja. Det här är nog så spännande det är vi så just nu. Det första för vi och vi ser glad för det. Hade vi här ute för? Nej, omkant och det första för Mykonos. Jag ofta fiskar runt om Mykonos det här ju för och nu är så vi är Mykonos så det är öliga intressant där ute. Näck folk. Luskapen där öliga stora. En öliga intressant tur. Vi kom till middagen så för vi var först till Folkafond och så var det till Totoan. Och nu har vi ute i Hölman. Vi har mött mycket folk alla sig fra. Det var verkligen intressant det där. Och det ödla över starkblodiga. Att det ute av Mykonos. Det kan gott vara en försökt. Det är ett öliga gott tilltag. Jag vet inte vad det är nog han satta känta ganska trångt nu. Och det här har ser väl ett när kvarja för och det är ett öliga gott tilltag. Saunande och folk kommer samband med kan annan och jag måste säga att jag fick ut att jag fälla just så stannar. Börjar i rekomna känna när ut att folk som jag vet jag släck kommer samband med annars. Så det är öliga gott. Ja och så något kvart ständer skrån resten den. Nu får jag ta hem och få kontakt. En bita. Och så räknar vi ta över för ut att prata med folk. Hon och hon. Vill det dansa ikväll? Ja. Det räknar vi. Få allt vi. Vad är din natt i morgon? Ytla i natt. Det går samband med det. Ja, jag räknar med att cykla så långt som tar över att det har inte ja. Det är faktiskt skulle innan fastland i isen så. Samma till Gudsord och har egen event att han som är skaparen. Han egen event han som kallar kvinnan enstacken upp med namn. Så tjänar man till rätt till livet. Jag är själv 18 år gammal och jag hade mig sjön har långt och tid det största ägen en person kan tacka livet synen och tredje Jesus Kristus som Herre. Jag vill bara till med att tycka och edge till att jag just samma till att livet till inte bara här kanske försvara eller kan vi leva här och göra men till gången i avläggan. Eina oi mörk bär han frashta vår fer etter fer
salo, ta så kan sigrande. Se fra hans ut og hans sorgon, sing om hans vatta og stro. Hur klatrar du där? Det skeg. Det är det ofta när klatrar. Ja, Är det inte nog så bra? jag vet. Men det gör inte. Nej, skydda det. Är du spänd för detta nya när du klatrar? Nej. Det är inte problem. Men man ska ja. Nej, imorgon är det nya Janne. Ja, och han hänger så ser och det Han måste släkt. Nej. Ja, och så Så jag bryter den. Jag vill se en törsdag. Bara inte runt då. Men. Ja, jag såg en hus här. Jag vill ha fler lunter. Ja, halvtid. Så. Jag fick bara en till 28 liv av lunten nu. Inte för fättra. Han är från 6,5. 6,5? Det är så ofta. Ja, jag har trott det här sånt ja och ett festival jag ute just nu. Det finnas lä. Näck ung folk, allt ballast här kvartusen var, kan jag det? Taka då till okkara och gagna hetta alloyene ut i globala heimen. För 22 år då stod jag just här som stod. Här ute i Klinkregare. Vi tar till sauna ungdomar ur öllum förjum. 100 i talet. Hetta var 3 år och i ungdomslandsfälla förja. Här var formauer. Skipa för sommarlevo för ungdomen ur ungmannafällorna. Den första levan var i Svine i Trojefors, så i Heste i Forefors och här i Mykenese och i Fimmofors. Och inte täckorna säga. Vi tar till näkrar och glömmande dagar här i bygden. Och jag minns att vi tar senaste dagen och i Fela, Rönsava och fyllt 100 luntar till dövra. Nu är det 22 årligen sojane och ta är lite med omkring. Ta så tje at fløyri av okkom og i ta sonko og heldig okkona gleim her i Klinkregare og i det sita og smuja lower til detta land. Ja, takk for Jalka. Vi tverra synsja nummer 19. Vi skojar med gott rönne och han reser njota. Skoj min vatsvenne, hevne allenne, kantar dag og fær. Fåglar letor, solen og seler, lykkestera som vær. Ein farge av armar, håndar, tøy, jeg kjenner som at konkurrator. Kjelling var vannet var fossen og fra med all solens her søker av. Hur ser vi där och Ginchest? Han är inte oavmätliga väl. Nu har jag tagit så rävliga vägar och jag rick var faktiskt kom ut på grund av vägarna. Solen är bäcken i alla samlande. Det kan köra vet. Kan du tycks vidare? Ja, nu har stannar vi fyrjes ner så det är vi i alla så tycks vi.
Du vet alla stanna. Ja, faktiskt ja. Runt alla sen ja. Och sen folk hade du är ute i det. Ja, nu vet jag lite all men det är nog längt ut i husen allt. Hon ser ut allt ja. Nu är klockan 5:20 men läge gott framväg. Ja, det är sankor och harmoniker och gitarr och orkester kommer så här ser gott ut för natten ja. Det vill inte stäcka av fyrbils. Nej, jag kan se honom för runt där för arret. Arne stäcker mer det var inte. Vad har det att säga för Mykines vad man häver en sån stävne? Ja, det är näka sig aldrig. Jag sätter faktiskt. Sätter mycket så kort jag inte, ja. Båda framåt inte. Nu tar vi det. Det är ju nästa sån tillstyck här, så stort tillstyck. Det är så det största som jag kan göra i Mykines. Och det är ångan när folk Mykines som är det. Det är ett något rekord i Mykines så akkurat det. Hur sa det just för alltså bygger ju sjön folk vanliga men hur sa du klara att titta möter såna folk såna där. Ja, det är inte fast som jag gjort till. Nu spalde väck så eller vad vi gör kan. Så ta kort jag så sjön. Kommande sommar verður atter utøkja stevna og ta verður høvi atter hitte utøkja folk. Og spennande verður nokkur annor utøkja fyrir manna li som kan teka fotlingar i Totohan.